Ja, då har vi då fått höra att det har kommit in en gibbonunge från Burma till Thailand. Vi ska försöka leta reda på den här gibbonungen som finns långt ut på landet någonstans. Det är inte så lätt för vi vill ju inte på något sätt främja den här handeln genom att köpa gibbonungen. Vi ska försöka övertala så vi ska få den här och donera den vidare sen till en nationalpark. Häng med så ska vi se om vi hittar den. Då har vi hittat den lilla gibbonapan. Ja, det är inte de här framför, men det ska finnas här någonstans i varje fall. Och det är några jägare som jagar inne i Burma. Som har fått tag i den här gibbonapan på något sätt. Eller om de har hittat den eller skjutit mamman, det har jag ingen aning om. Men vi ska försöka övertala dem att få ta hand om den här gibbonapan i varje fall. ผมถ่ายผมนะลงเฟซบุ๊กเลยยิ้มนะถ้าฟันไม่มีไม่ต้องยิ้มผมมีฟันบ้างผมรูปหล่อแล้ววันที่ 19ไปงานนั่นป่ะอ๋อนั่นฮะลิลาเกบอนนั่นที่แกมาไม่ได้โดนนี่มันเลยไม่ใครว่างเขาก็โทรมาแล้วเขาบอกแต่ต่อกันเลยเขาไม่อาจจะไม่แจกกันแต่เขาบอกคำว่าเป็นโมนอ่ะคันใช่หนูเขาก็ยังบอกปากหนูเลยเย็บโทรศัพท์ นอนอยู่ลูกเอานมมาดินมลูกเนี่ยมันน่ะตําเนาะ 11 ลอดอเนี่ยไปมวกลูกเป็ดลอดอได้สอยเลยตัวเสียไปเสียอเมริกาลึกกับเอาไปทอดันหาแมวอ่ะไม่ทําไม่ทําไม่ถูกไม่ถูกโอ้ Och den här gibbonapan, den är max bak till nog den 2 veckor gammal. Men jag inte en månad som jag trodde, utan 2 veckor säger de. Vi ser om vi kan få ta den här och donera den sen till ett projekt som tar hand om den. Då ni kör och parar varje gång. หมอไปเลยหมอเว้ยหมอเอาเงินมาเป็นไปตัดไปกลัวว่ะ 30 บาทนั่นเหมือนนมแม่มันน่ะนมกะติกะติ lite tur vi hade mjölk med oss här då första maten han får på tag. Pappa. Nu jag kan. Ja, va. Kör då. Nu. Nu på mua ti. Det är för lite le. Man ni jag. Mm. Vad lun fang peng ni pen. Va. Va pen. Chop va. Peng tha. Một thốt tiếng nói. Nó phang lương nè. Còn tính cả phòng tay gắn khò nè. Bố khảo phòng múc hơi ao nè. Nó phang lương nè. Nó ao chân mày nước. Quả nồng cái tít bèm này cũng kín mấy lồng bút. Đột ổn phá. Nghĩa phải miên hẳn hơn nè. Nghĩa này á.